Och då går vi in på konstitutionsutskottets betänkande 29. Riksrevisionens rapport om granskningsnämndens granskning av public service. Och första talare här är Angelica Bengtsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, idag debatterar vi Riksrevisionens rapport om granskningsnämndens granskning av public service. I det här betänkandet har vi en reservation som jag givetvis står bakom och som jag vill yrka bifall på. Låt oss börja med lite bakgrundsfakta. Granskningsnämnden är det organ där vi tittare, publik och programbolagen själva kan anmäla program som man anser strider mot sändningstillståndens innehåll. Det är granskningsnämndens uppdrag att granska. Men idag granskar man varken sakfel eller innehåll som slår mot den vänster- eller högerpolitiska slagsidan eller för den delen en sida som tar ställning genom sin rapportering om ett visst ämne. Det är fel, anser vi, att har man ett granskningsorgan så borde man även kunna granska sakfel och inslag som lutar mer åt den ena sidans fördel. Det finns även en tro bland befolkningen att granskningsnämnden granskar just sakfel och lutningar i rapportering av inslagprogram. Men det stämmer som sagt inte. Granskningsnämnden kan enbart fälla ett program utifrån ett inslag eller program brister mot sändningstillståndet. Vi anser att uppdraget till granskningsnämnden ska utvidgas och även omfatta granskning om just sakfel och det jag nämnt. Det är inte mer än rimligt enligt oss. För den här hållningen att även granska sakfel har vi fått mycket kritik för. Man anser att vi skulle närma oss en princip som bryter mot... Ursäkta. Man anser att... att vi närmar oss en princip som bryter mot armlängdsavståndsprincipen och att det visst ingår i dagens uppdrag. Vi menar på att det inte gör det och att det faktiskt bör ingå i granskningsnämndens uppdrag. I Riksrevisionens rapport, kan vi läsa att handlingstiderna för ärendena tar för lång tid. Man får in fler anmälningar idag än tidigare och en del friande beslut saknar motivering. Det är kritik som granskningsnämnden bör beakta och reformera omgående för att upprätthålla förtroendet. Nämnden har även fått en ökad ärendemängd. Om det är så att personalresurserna inte räcker till för de uppdrag man fått så borde även det ses över av huvudmannen. Fru talman, det är bra att programföretagen sätter stort värde och allvar på granskningsnämndens beslut. Något annat vore märkligt. Det gör de enligt rapporten genom att sprida kunskap om besluten i sina respektive organisationer och genom att efter varje fällande beslut hålla särskilda möten där utgångspunkten är att diskutera vad det är som har gått fel och hur företaget eller företagen kan lära sig av detta för framtiden. Samtidigt uttrycker man frustration över att praxissamlingen granskat och klart uppdateras allt för sällan. Det är bra att programbolagen inte tar lätt på fällande granskningar. Fru talman, debatten i samhället om public service pågår flitigt från alla håll och kanter. Det kan givetvis vara en faktor till de ökade antalet anmälningarna, det vill säga att när en debatt pågår om exempelvis vänsterfriden public service ser man innehåll ur nya perspektiv. Perspektiv man tidigare inte uppmärksammat. Jag säger inte att det är så, men det kan vara en bidragande faktor. Eller så har anmälningsbenägenheten ökat eftersom man känner missnöje mot innehållet. Eller så är det för enkelt att anmäla ett program. Likt skuldsaneringsanmälningarna gick upp
när anmälningsformuläret drastiskt förenklades. Det vore intressant att titta vidare på varför anmälningarna blivit fler. Men det får bli nästa projekt att ta sig an. Avslutningsvis, legitimiteten för public service bygger på att innehållet är sakligt och opartiskt. Ett förhållande som blivit än viktigare efter avgiftsfinansieringen flyttat över till skattesedeln. Genom denna möjlighet kunde den enskilda visa sitt missnöje med systemet och inte delta i finansieringen. Även om mycket av public service innehåll lever upp till dess uppdrag, menar vi att det finns förbättringspotential för att säkra dess oberoende, opartiskhet och saklighet. Allmänheten ska kunna följa granskningsnämndens olika bedömningar i alla steg. På så vis kan den enskilde bilda sig en egen uppfattning om bedömningarnas rimlighet. Här är granskningsnämnden en viktig del, anser vi. Men det är vi tyvärr ensamma om att tycka. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Ida Karkiainen, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet och avslag på reservationen från Sverigedemokraterna. Nu gäller det att hålla tungan rätt i mun, för vi ska prata om Riksrevisionens granskning av granskningsnämnden i den här debatten. Och närmare bestämt då granskningsnämndens granskning av radio och tv i allmänhetens tjänst, eller mer känt som public service. För en demokrati så har radio och tv i allmänhetens tjänst en särskild betydelse som oberoende media med förpliktelser gentemot allmänheten som är reglerade genom avtal med staten. Och förpliktelserna, de handlar ju om att vi, hela Sveriges folk, ska få opartiska, sakliga nyheter om vad som händer i landet och i världen. Inte bara bilden som statsmakten eller storföretagen vill förmedla. Människor ska kunna lita på att det som sägs är ett resultat av journalistikens etiska principer och inte har en dold agenda. Och i en värld där desinformation sprids snabbt och vi snart inte vågar lita på någonting, så blir public service roll viktigare än någonsin. Men det handlar inte bara om nyheter. Genom det breda uppdraget får vi ta del av berättelser från hela Sverige, inte bara från storstaden. Inte bara från de välbeställda. Bredden handlar ju om att barn och seniorer, minoriteter och funktionsnedsatta har ett radio- och tv-utbud att ta del av. Public service är till för alla och väljer inte bort målgrupper för att de inte är tillräckligt kommersiellt intressanta. Ett brett och legitimt public service, det ger också trovärdighet som granskare. Fristående, kritisk granskning av politik, myndigheter, näringsliv och andra makthavare, det bidrar till att stärka demokratin och samhällsutvecklingen. Och det är det som public service gör. Fru talman, det är också därför som förtroendet för radio och tv i allmänhetens tjänst står sig starkt och har en djup folklig förankring. Vårens två nya förtroendemätningar visar på stabilt och högt förtroende för svenska medier överlag. Men högst är förtroendet för public service-företagen. SVT ligger högst av alla medier och förtroendet stärks för tredje året i rad i som institutets årliga undersökning. Coronapandemin har ju också gjort att människor söker sig till information som är oberoende och tillförlitlig. Fru talman, en av garanterna för att vi känner förtroende för public service, det är ju granskningsnämndens verksamhet. Granskningsnämnden har i uppdrag att genom granskning i efterhand övervaka om innehållet i radio- och tv-program följer de föreskrifter och andra villkor som finns för sändningarna, bland annat saklighet och opartiskhet. Granskningen kan antingen göras till följd av anmälningar från tittare eller lyssnare,
eller på nämndens eget initiativ. Allt innehåll kan anmälas av vem som helst för granskning. Det är mycket enkelt, precis som föregående talare också var inne på, och bidrar till insyn i verksamheten. Det stärker legitimiteten. Hur ändamålsenlig är då granskningsnämndens granskning av programföretagen Sveriges Television, Sveriges Radio och Sveriges Utbildningsradio? Ja, det, fru talman, har Riksrevisionen undersökt. Och Riksrevisionen har analyserat drygt 280 av nämndens beslut mellan åren 2015 och 2019 samt intervjuat granskningsnämndens ledamöter, kansli, medarbetare, företrädare från regeringskansliet, Myndigheten för press, radio och tv samt de tre programföretagen. Och vad har då Riksrevisionen kommit fram till? Jo, den övergripande slutsatsen det är att granskningsnämndens granskning av public service fungerar väl. Riksrevisionen lämnar dock några rekommendationer. 1. Man bör korta handläggningstiderna. Riksrevisionen konstaterar att granskningsnämndens rutiner för ärendehantering är väl efterföljda, men att handläggningen av ärendena tar för lång tid. 2. Utveckla motiveringarna i de beslut som fattas av enbart ordföranden. Och 3. Uppdatera praxissamlingarna oftare för att göra det lättare för programföretagen att också göra rätt. Fru talman, i betänkandet så konstaterar konstitutionsutskottet att det är värdefullt att Riksrevisionen har granskat ändamålsenligheten i granskningsnämndens verksamhet. Vi tycker att det är positivt och att det stärker legitimiteten att granskningsnämndens granskning av radio och tv i allmänhetens tjänst bedrivs med hög effektivitet och öppenhet samt bidrar till en god regelefterlevnad hos de tre programföretagen. Och också att programföretagen tar de här granskningarna på stort allvar. Det är positivt och det stärker också systemets legitimitet. Fru talman, det finns en reservation i betänkandet. Sverigedemokraterna vill att det görs en översyn över hur granskningsmekanismerna fungerar. Trots att Riksrevisionen konstaterar att systemet är väl fungerande. Hur kommer det sig att Sverigedemokraterna vill in och fippla i något som inte är trasigt? Läser man motioner från Sverigedemokraternas företrädare i ämnet så finner man att det knappast handlar om en översyn. De vill att granskningsnämnden ska utgöras av en parlamentarisk sammansatt grupp där partierna ska vara representerade proportionerligt efter hur stora de är i riksdagen. Därmed också politisera innehållet. Företrädare från Sverigedemokraterna har uttryckt att de vill ge granskningsnämnden möjligheter till personaliserade repressaliemöjligheter, det vill säga möjlighet att straffa enskilda medarbetare. Samt att det ska kunna riktas sanktioner mot programansvariga när allvarliga brott mot sändningstillstånd sker. Det är ingen översyn, fru talman. Det är en total förändring som hotar den fria journalistiken. Och det här är inte unikt för Sverigedemokraterna i Sverige. Över hela världen pågår samma typer av rörelser där högerpopulistiska partier gjort public service till en av sina huvudfiender. Fru talman, granskningsverksamheten som radio och tv i allmänhetens tjänst genomgår är omfattande och betydelsefull för legitimiteten. Och det är glädjande att den fungerar på ett ändamålsenligt sätt, vilket nu också Riksrevisionen fastslår. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Lars Hjelmstad, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det är lätt hänt att vartannat ord här handlar om granskning. För det, men jag har försökt hitta lite synonymer här och där så att det inte blir så upprepande. Riksrevisionen har då granskat granskningsnämnden för radio och tvs granskning av program. Företagen Sveriges Radio, Sveriges Television AB, Sveriges Radio AB och Sveriges Utbildningsradio AB. Syftet har då varit att bedöma
om granskningsnämndens granskning fungerar på ett ändamålsenligt sätt och att den bidrar till god regelefterlevnad hos programföretagen. Som vi hörde nyss så har då arbetet varit grundligt. Man har analyserat styrdokument hos myndigheter för press, radio och tv och statistik från granskningsnämnden. Och som vi hörde nyss, drygt 280 nämndbeslut under perioden 2015-2019. Och lägg där till ett antal olika intervjuer som har genomförts. RRV har några kritiska synpunkter. Ärendet tar för lång tid att handlägga och nämnden har haft svårt att nå sina interna mål för handläggningstider. Handläggningstiden för de ärenden som leder till en prövning i sak har dessutom ökat över tid. Samtidigt konstaterar ändå RRV att granskningsnämndens rutiner för ärendehantering hanteras på ett bra sätt och att det finns en tydlig ordning för hur inkommande anmälningar ska hanteras. Enligt RRV så har flera olika åtgärder vidtagits för att effektivisera granskningsnämndens ärendehantering och korta ned handläggningstiderna och för att hantera ett ökat ärendeinflöde. Exempel på ändringar som införts i syfte att effektivisera handläggningsprocessen är att anonyma anmälningar inte behandlas, att den tidigare 6 månaders fristen för anmälan kortas ner till 3 månader och att yttrandetiden för samtliga programföretag har dragits ner från 5 till 3 veckor. RRV bedömer att granskningsnämndens arbete med de årliga bedömningarna av public service-redovisningarna är effektivt, givet uppdragets förutsättningar. Det finns tydliga rutiner för hur arbetet ska genomföras. Och RRV konstaterar att programföretagen lägger ner stort arbete på att varje år producera så genomarbetade och tydliga public service-redovisningar som möjligt. De arbetar också för att utveckla redovisningarna särskilt på de punkter där granskningsnämnden i tidiga års bedömningar har kritiserat företagen. Som vi nyss hörde så har då Riksrevisionen lämnat några rekommendationer. Man bör till myndigheten för press, radio och tv. Där myndigheten bör ta fram en plan med tydlig beskrivning av mål och medel för att korta granskningstiderna eller handläggningstiderna. Också beslut som fattas av enbart ordförande utan nämndsammanträde bör motiveras för att öka då förståelsen för nämndens beslut hos anmälare och allmänhet. Och som vi även hörde, praxissamlingarna bör uppdateras oftare för att göra det lättare för programföretagen att göra rätt. Regeringen instämmer i Riksrevisionens övergripande slutsatser att granskningen av public service fungerar bra, även om det som nyss nämns finns delar av verksamheten som kan utvecklas. Och regeringen instämmer även i Riksrevisionens konstaterande att granskningen lever upp till höga krav på effektivitet och öppenhet. Regeringen skriver också att den avser att följa myndigheter för press, radio och tv:s arbete med de rekommendationer som jag nyss nämnde som Riksrevisionen har lämnat. Med detta vill jag yrka att riksdagen lägger skrivelsen till handlingarna och att riksdagen avslår yrkandet i följdmotionen. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till konstitutionsutskottets betänkande 29. Riksrevisionens rapport om granskningsnämndens granskning av public service. Är debatten därmed av?